nu får gå hem för ikväll. Och vi är inte välkomna i denna stan. Här finns inte någon plats för oss. Och kan man ta en öl och hygge sig, eller ska det stängas ner förstås? Jobbar så hårt för att förbjuda en bar. Men alla tänker så att klubbar får såklart vara kvar. Vi är inte välkomna i denna stan. Här finns inte någon plats för oss. Kan man ta en öl och hygge sig, eller ska det stängas ner förstås? Och om ni lämnar oss i fler, ska vi lämna er i fler. Snacka skit och en öl är ingen mer med det. Men vi är inte välkomna i denna stan. Här finns inte någon plats för oss. Kan man ta en öl och hygge sig?